Nu ska vi tala om Birgit Nilsson. Som ju skulle ha fyllt 100 år i år. Och man firar den här högtidsdagen på lite olika sätt. Det blir ju blyantskonserter naturligtvis. Ett sätt är skulle kunna vara att läsa den här boken av Mattias N. Birgit Nilsson i ord och bild. Värp först och kackla sen. Så där ser det ut. Och så där ser Mattias N ut. Välkommen. Ja, trevligt. Många kanske känner igen dig som du är estradör och sjunger och ska göra det också för oss så småningom här. Men ja, du hade en speciell relation till Birgit Nilsson. Berätta. Ja, vi gjorde ett tv-program ihop när jag var mycket, mycket ung. Och vi fick fin kontakt. Och nu när du nämner det, säg, så tar vi och tittar på det. En liten snutt av det. Det är många år sedan. Det är många år sedan. Varsågoda och titta här. Så här ser det ut. Okej, ska vi höra lite på vad du har tänkt att sjunga för mig. Det är Hamlets drottningsaria från Trollflöjten. Recitativet, det sätter egentligen hela atmosfären i hela operan. Så därför är det väldigt viktigt att man tar liksom ut på orden var inte rädd. Du låter lite rädd själv här. Mm. Och det får du inte låta som att en strottning. Ja, riktigt. Så där din. Så. Du kan komma ihåg och tänka på det att man behöver den här. Hela kroppen ska vara med, syster. Det var kul det här. Det var riktigt roligt och jag tycker att du är väldigt, väldigt duktig. Och du har... Vad modigt, du såg lite rädd ut, men du jag var rädd, jag var nog rädd. Men när jag skrev in till tv-programmet så var jag väldigt självsäker och tänkte det här kommer jag att komma med om. För att ingen annan har någon sån här unik idé. Man fick skriva in om man hade någon konstig idé och någon flicka ville simma med delfiner och någon pojke ville åka luftballong och jag ville ha en lektion av Birgit Nilsson då i sång. Det. Och det ordnade de. Och så skrev vi brev till varandra sen, Birgit och jag, efter det här. Men det här var ju ett enda möte, ja. Men ni höll i 20 års tid kontakt via brev. Sen träffades vi vid olika skivsigneringar och sådär. Okay. Men jag var aldrig hennes vän, det kan jag aldrig säga tyvärr. Men brevvän, vi var brevvänner. Så långa brev och folk sa du kommer aldrig få svar. Men jag fick svar och hon svarade Vad skrev utförligt. Ändå? Ja, det var som mest intensivt när jag själv var på väg in i vuxenvärlden kan man väl säga. Och... jag hade frågor om sångaryrket och hon tyckte man skulle utbilda sig. Hon var ganska sträng också här i breven. Och det går inte att bli stjärna över en natt. Och det var andra saker om förmaningar och sådär. Jag tycker hon var väldigt ärlig och stark. Hon har betytt en del i ditt liv. Jag tror det, som en förebild. Jag har ju inte haft någon lärare. Alla mina idoler, Carl Gerhard och Sara Leander, de är ju borta. Så jag har ingen att fråga. Men henne hade jag chans att fråga lite grann. Tänk på att klä dig, stå snyggt, texta väl, tala tydligt. Hon dunkar till dig i ryggen. Det gjorde hon. Jag har blåmärken än. Ja. Och så har du författat den här boken som illustrerade Anders Svärnsjö. Men vad är det du har samlat här för någonting då? Ja, där är mina kunskaper om Birgit, för jag är guide nere på Birgit Nilsson museum som ligger nere i Båsta i Västra Karup. Hennes barndomshem har blivit ett museum och det är väldigt fint. Och vi är så stolta att få vara där. Och så har jag suttit i Kungliga bibliotekets arkiv och läst igenom hennes brevsamling. En enorm samling. Mm. Och så har det också... samlats på sig anekdoter genom åren. Och det vet ju du, Steffo, som har träffat Birgit. Ja, att hon var full av dessa. Ja. Du höll ett program som hette En tröst i natten. Ja, hon var med där. Och sen, vi gjorde en författarturné ihop också. Ja, ja. Så jag hade mycket med henne. Och i trösten berättade jag, för då hade ju just... Montserrat Caballé och Freddie Mercury gett ut Barcelona. Ja, just det. Och Freddie Mercury hade just dött. Ja. Ja, sa hon. Han skrek väl ihjäls för då? Nej, sa hon det. Ja, sa hon. Här är en bild på Montserrat Caballé och Birgit. De träffades i Wien, men kom inte upp från, och föll på knä för varandra. Ja. Men de kom inte upp sen. Tack och lov var ingen fotograf, sa de. Ja. Men min duktiga tecknare, som tyvärr inte finns med oss längre, han avled under arbetet med den här boken. Så sonen Robert Svärnsjö kunde hjälpa
hjälpa till och komplettera en del bilder. Är du skulle... på museet till sommar? Jag kommer vara där och guida, mm. för jag trivs så bra. Kom, kom. Ja, jag ska ge en privat guidning. Jag ska till Båstad, då kommer jag. Kommer ni då? Du, hur skulle du bara avslutningsvis sammanfatta Birgit Nilsson? Går det att säga några ord? Hon är så stor stjärna och hon tillhör ju de där som man talar om än idag. Om inte bara i Sverige så även utomlands. Maria Callas, Renata Tebaldi, Pavarotti, Jussi Björling, Birgit Nilsson. De nämns där på den där handen som alltid räknas upp. För mig är hon en stor idol och en brevvän. Och jag skulle säga att hon hade enorm korrespondens genom åren. Och popularitet och... som jag hoppas i boken, en humor som kommer fram. Ja, det hade hon ju. Den här snabba, kvicka humor som jag tror hennes far. Och den sång jag ska sjunga handlar lite om detta. Hon växte upp ju på landet och visste ingenting om opera när hon kom till Stockholm. Så den här sången jag sjunger om Nicolina, den brukar hon sjunga på skoj själv i olika tv-program. Ja. Är det dags? Är det dags? Plats där? Är det dags? Är det dags? Ja, det är dags. Ja. På med hatten. Mattias Enne i en sång till Birgit Nilsson. Ganska ledsen för att pappan ville ju egentligen inte att hon skulle flytta till Stockholm och plugga opera. Men sen blir jag glad om du är duktig. Är du klar? Jag är beredd. Då kör vi. Att vara kär, det är en ryslig pina. Den som försökte säger inte nej. Jag var så rysligt kär i Nicolina. Och Nicolina, hon var kär i mig. Om hennes hand, jag bad hos hennes pappa. Men jag fick svar som jag ej väntat på. Jag har aldrig kommit ut för någon trappa. Så rysligt, hiskligt, hastigt, fort som då. Då gick jag hem och skrev till Nicolina. Om Nicolina ville vara så snäll att möta mig när månen börjar skina på Ekebacken nästa lördag kväll. Där mötte mig en mörk figur i kappan och månen sken på himlen som en båk. Det mötet, det var Nicolinas pappa, beväpnad med en rätt försvarlig påk. Jag blev så rädd, jag darrade ut i knäna och tog till bena både rädd och skygg. Och där som jag nådde mellan träna fick påken dansa polka på min rygg. Då gick jag hem och skrev till Nicolina. Nu med det med mitt enda hopp adjö. Om du ej bota kan min kärlekspina så dränker jag mig ut i närmsta sjö. Men Nicolina skrev igen och sade: ack käre lille Pelle, tänk dig för. Den som sitt liv förkortar är en kruka. Du kan väl vänta tills att gubben dör. Och nu så väntar jag och Nicolina att gubben han ska kora vippen av och som ett minne upp på graven resa den gamla påken upp på gubbens grav. Mattias, tack så mycket för den hyllningssången till Birgit Nilsson.